senaste nytt om vikingarna. Nu välkomnar vi vår expert Kevin! Hej Kevin! Vad betyder ordet viking egentligen? Jo, ordet viking betyder egentligen från viken. Fast under vikingatiden betyder det pirat. Okej, då har jag en fråga till vår arkeolog. Välkommen Omar! Jobbar en arkeolog med egentligen? Ja, det är så att när man är arkeolog gräver man fram gamla saker från förr. Till exempel från vikingatiden. Men vi gräver också fram saker från tidsåldrar. En arkeolog måste ha tålamod och vara försiktig vid utgrävningarna. Ja tack. Över till Kevin. Ja, här får ni se vart vikingarna bodde under åren, 800-1100. De flesta bodde på Öland och Gotland, för där var det nära till vatten så att vikingarna kunde åka på resor. Mycket bra berättat. Över till nästa bild. Kevin, berätta. Ja, barnen på vikingatiden hjälpte till mycket, men de lekte när de hade och när deras föräldrar sa att det gick bra, de kunde ha till exempel träbåtar. Här ser ni en typisk träbåt från vikingatiden. Här på nästa bild ser ni vanliga vapen under vikingatiden. Här först en kniv, sedan ett svärd. Okay, fantastiskt Kevin! Mycket bra, mycket bra. Vad har du hittat under din karriär? Omar, vad har du hittat under din karriär från vikingatiden? Jo, absolut har jag hittat saker. Här får ni se en av mina många fynd. Den här hittade jag i jorden hemma hos mig. Det var så att jag skulle dra upp en potatis, men då ville potatisen inte komma upp. Så jag slet och drog och sen lossnade den. Då hittade jag en kniv från vikingatiden och det var den som hade hållit i min potatis. Riktigt rolig historia. Nu ska vi få se vad vår arkeolog, när vår arkeolog hittar en sak.